Då sitter vi här med Hans Ahola, koncernchef på Ahola Transport som är aktuella inför en listning på Aktietorget. Så jag tänkte höra lite grann om bolaget och om Hans. Vad är det som Ahola Transport jobbar med? Ahola Transport är ett 60 år gammalt transport- och logistikföretag. Vi håller på med internationella transporter och dessutom har vi projekt- och specialtransporter och så har vi ett IT- och logistikföretag som gör programvara för logistik. Det är vår. Men internationella transporter, det är det största som vi håller på med. Så ni säljer alltså leveranser från A-plats A till B, ja, rakt upp och ner? Gränsöverskridande från ett land till ett annat land. Den här IT-delen, är det en stor del av er verksamhet? Eller? Inte ännu, men tanken är att det ska bli det. Okay. Ja. Har ni redan kunder inom IT-delen? Vi riktar oss i första hand mot varuägare. Ska vi säga supply chain-verktyg för hela försörjningskedjan in eller ut till kunderna. Mm. Är det därför är det det ni satsar på nu eller hur? Vi satsar på alla tre, men vi ska ha mer försäljning både på internationella transporter och på projekt och special. Där ska vi ha ett större geografiskt område, men också på IT. Vi håller på att produktifiera 4 produkter i det här IT-företaget. Okej, okay. Har ni kommit igång och börjat sälja någonting där? Eller? Ja, vi har lite på gång. Med småskaligt ändå. Men. Okej. Okay. Men om man tittar tillbaka, det är ändå transport som är huvudverksamheten just nu. Ja, det är över 90% av verksamheten idag. Okay. Transport känns ju traditionellt som en liten commodity där man egentligen bara kan konkurrera på pris. Och hur tänker ni inför det? Vi har ju ett unikt koncept. Ska vi se. Vi ser det här gamla sättet med statisk logistik, att man har terminalsnätverk dit man samlar gods och sen har man linjetrafik mellan terminalerna. Vi ser 100% utgående från kundens behov och planerar transporterna till 100% utgående från kundens behov. Med en hubb i per riktning, en i öst-väst och en i väst-öst-riktning och sen en i syd-nord. På det sättet har vi förenklat den här själva processen och alltid en och samma process med obrutet ansvar och det är det viktigaste kanske. Om man tittar på era konkurrenter så är det väldigt stora och namnkunniga bolag. Jag tänker DHL, jag tänker Schenker, Kuhn+Nagel, DSV. Vad är det som gör er bättre än dem? Vi är konkurrenter, men det är just vårt koncept. Så alltså, med mindre hantering av gods och med kortare ledtider och ska vi säga, så kan vi spara upp till 20% i kostnader. Och det är inte bara vår åsikt idag, utan det finns forskningsresultat från det här att det här dynamisk logistik, det är liksom ett vinnande koncept på transport och logistik idag. Ni har funnits sedan 1955, men det är först nu som ni bestämmer er för att lista. Varför det? För att en framtida kapitalisering blir lättare och sen ska vi säga underlättar också förvärv om man kan betala med egna aktier. Plus att vi tycker att vi lyfter på kravet på oss själva med att det är också en brandfråga att bli ett börsbolag och skapa förtroende då för stora kunderna på marknaden. Men ni är ändå baserade i Karleby i Finland. Så är det, ja. Varför har ni valt att lista er på Aktietorget i Sverige? Då det är nog, ska vi säga, helt naturligt. Vi har en stor marknadsandel mellan Sverige och Finland. Vi är minst lika kända i Sverige som i Finland. Och det där, ska vi säga, 80% av omsättningen kommer från Norden. Och av den hälften från svenska kunder, så vi är jättekända här. En annan orsak är det att ni har en mycket bättre fungerande aktiemarknad här i Sverige än i Finland. Det är få företag som listar sig i Finland jämfört med Sverige. Ni gör också en emission i samband med listningen. Vad ska ni använda pengarna till? Det ska användas just för att sälja mer av våra tjänster och hitta nya kundcase, så att säga, kundsegment. Och egentligen så har kunderna redan hittat oss och vi har nya kundsegment som väntar på oss att få utnyttja det här vårt unika koncept. Ni säger att ni är moderna och har hög kvalitet i era frakter, men är det här någonting som kunderna kan tänka sig att betala extra för eller betyder det bara att ni kan erbjuda lägre priser? Hur står det till egentligen? Stora grejen är det att vi kan erbjuda oavbrutet ansvar mot kunderna. Vi har en och samma organisation som sköter från början till slut. Kunden, och det gör att vi får en hög performance, alltså en tillförlitlighet i det vi gör. Och vi har bättre service på det sättet, så att vi kanske inte får så mycket bättre, men kanske 1-2%, men det är en mycket
100 miljoner euro så det där. Så att lite bättre kan man få med att ha ett lite annorlunda koncept. Okej, avslutningsvis. Om du får 30 sekunder på dig att berätta varför våra tittare ska investera i Arla Transport, vad skulle du säga då? Arla Transport är ett 60 år gammalt företag som har ett stabilt kassaflöde. Vi har varit lönsamma i 30 år, operativt lönsam, gjort positivt resultat i 30 år, över 30 år. Därför. Spännande. Vi är ett tryggt alternativ. Det låter bra. Då får jag tacka så mycket för att du kom och så får jag önska lycka till med listningen på Aktietorget och lycka till framöver. Tack.